Hej och välkommen till visningen av Esplanaden 3. Jag heter Christer Stenqvist och är fastighetsmäklare på Videlöv & Company. Jag ska nu ta med dig på en rundtur. Välkommen! Esplanaden 3 består av 61 bostadsrätter om 2-5 rum och kök. Inflyttningen börjar preliminärt i augusti 2021. I Esplanaden 3 har JM tagit fram en noga utvald originalinredning som ger en genomtänkt helhet. Köket kommer från Vedum och vitvarorna från Electrolux. Badrummet får ett vitt kakel och grått klinkergolv. Här ingår tvättmaskin och torktumlare eller en kombimaskin i mindre bostäder. Alla bostäder får klinker i hall och det finns bra förvaringsmöjligheter i skjutdörrsgarderober med inredning från Elfa. Samtliga bostäder har balkong, terrass eller uteplats. Vissa får till och med två. Under huset finns garage och källarförråd som nås med hiss från samtliga trapphus. I närområdet finns allt du kan önska dig för en smidig vardag såsom mataffär, närservice och restauranger. I omgivningarna finns även flera omtyckta förskolor. JM:s mål är att göra ditt bostadsköp så tryggt och smidigt som möjligt och därför ingår JM:s trygghetspaket. Det innebär att du kan få dubbel boendekostnadsskydd om du inte får din tidigare bostad såld och tillträdesskydd om du behöver skjuta på tillträdet. Dessutom säkerställer JM att det finns en trygg och fungerande bostadsrättsförening när du flyttar in. Vill du veta mer om Esplanaden 3? Hör av dig till oss!